öppna lucka nummer 8 i gumma och hans kalender. Titta bara in den här stansmaskinen. Så himla gullig. Någonstans ut ett hjärta. Superfint. Se. Det känns som att det kan vara en större dice idag. Det är någonting som sträcker sig. Ja, kanske. Jo, här känns det som att det är hårt. Ska vi se. Öppna åt rätt håll. Ska vi se. Nämen, vad roligt att få en liten sån här ram. Den var ju jättefin. Det ser nästan ut som en tågräls. Eller hur? Och så är det lite roligt när den är öppnad här. Så att det blir inte en hel inramning. Utan att det blir lite. Lite. Vad ska man säga. Lite rolig struktur på det. Och när man stansar ut det. Superroligt med en ram måste jag säga. Och användbar. Gullig. Jag vet inte riktigt om det ska se ut som häftstift. Eller. En tågbana. Ja men du, det kanske är tågbanan till den här lilla, till det här tåget som vi fick. För det ser nästan ut som att det är en tågbana faktiskt. Så då kan man stansa ut den och så kan man ha den liksom som med. Vad tror ni om det? Det tror jag. Det är säkert så det kanske ska vara. Men jätteroligt att få en ram i alla fall. Det var dagens lucka. Hoppas att du kikar in imorgon så öppnar vi lucka nummer 9. Hej då!